Baksätena består av stolar som går att ställa in oberoende av varandra. Beroende på version kan de yttre platserna utrustas med eluppvärmning. Stolarna går att fälla manuellt med hjälp av handtag på varje stol. I versionen med 7 säten går 2 av stolarna i den tredje raden att vika ner i golvet. Det gör att du enkelt får plats med 2 extra passagerare. Du kommer in genom att lyfta handtaget på sätet på andra raden framåt. När du har kommit in, drar du tillbaka sätet på andra raden. Och se till att det är ordentligt låst. Med hjälp av det eldrivna upplåsningssystemet kan de bakre stolarna på andra och tredje raden fällas så att golvet blir helt platt. Att anpassa lastkapaciteten går snabbt och enkelt. När bilen står still, bakre säkerhetsbältena är urkopplade och nackskydden på stolarna är nere, ger du kommandot från knappsatsen i bagagerummet eller från multifunktionsdisplayen. Välj stol eller stolar som ska sänkas ner i golvet och bekräfta valet. När de bakre stolarna har vikts ner i golvet är golvet helt plant och lastkapaciteten är på hela 2040 liter.